Jag sitter här med Frida och Mira från IBF Dalen. Hur har sommarträningen gått för dig, Frida? Det har väl gått ganska bra. Jag har dock varit skadad, så jag har kört mest rehab, så inte så mycket löpning. Mycket på gym. Okej, hur har det gått för dig? Det har gått bra, men jag tränar mest fotboll. Yes. Vad har du för förväntningar på den kommande säsongen, Mira? Det ska bli kul och komma till ett nytt lag med nya spelare. Och, ja, jag tror att det kommer gå bra. Okej, Frida, vad har du för förväntningar? Ja, att vi ska komma så högt i tabellen som det går. Jag tror att vi kommer lyckas med det. Vi är ett ungt lag, men jag tror att ni får igång sammanhållningen och som spel, så tror jag att vi kommer bli riktigt bra faktiskt. Yes, och vad tror du, Mira, att Frida kommer bidra med på och utanför planen? Ja, hon kämpar ju alltid in i det sista och jag tror att hon kommer bidra med mycket mål. Okej, Frida, vad tror du att Mira kommer bidra med på planen? Mira är en väldigt offensiv back med väldigt bra skott så att, och brunkig. Så att hon kommer ta sig fram där och bryta in på mitten och göra mycket, mycket mål därifrån, tror jag. Okej, det låter bra. Okej, nu kommer det en summer edition med tre snabba frågor. Och ni får svara i mun på varandra. Så ni måste vara snabb. Okej, första är choklad eller lakrits? Choklad. Båda. Nej. Choklad. Öra eller näsa? Öra eller näsa? Näsa. Öra. Kyckling eller höna? Kyckling. Höna. Okej, tack så jättemycket för den här pratstunden och jag önskar er all lycka.